bokstäverna hoppar runt när jag ska läsa eller skriva. Och när jag skriver så kommer inte bokstäverna hela vägen fram till pappret. Jag hoppar gärna över olika bokstäver. Det ökade kravet på dokumentation har påverkat mitt arbete. Så tillvida att det avsätts inte så mycket mer tid för dokumentationen som ska göras, men som måste göras, fast på samma lilla tid som finns. Om man känner att det är ett problem, att man har dyslexi och vet inte riktigt hur man kan föra fram det, då kan man vända sig till oss i kommunal, till sitt arbetsplatsombud på arbetsplatsen eller till sitt skyddsombud. Och sen har vi också sektioner runt om i hela landet. Och så kan vi vara delaktiga i att ge råd och tips, men också vara med om man vill samtala med sin arbetsgivare om hur arbetsgivarna kan förbättra arbetsmiljön så att man ska klara av sitt arbete på ett bättre sätt. Och den rättigheten och den skyldigheten har arbetsgivarna att göra, att anpassa arbete så att alla ska klara av det. Det är ju direkt från morgonen när man kommer att man ska få en rapport från nattpersonalen och man ska dokumentera det som sägs. Och sen fortsätter ju dokumentationen under hela dagen. Men jag känner mig trygg på min arbetsplats och med min dyslexi, för jag har lärt mig de förkortningar som vi använder och så. Ibland kan man känna sig begränsad av dyslexin, men jag har ändå jobbat så pass mycket och jobbar än idag med att träna min dyslexi. Så att i dagsläget känner jag inte att jag är begränsad.